When I met you in the summer to my heartbeat sound. Liverpool slog Manchester United med 3-0 och det var en sensationell stjärna som klev fram och avgjorde den här matchen med 3 mål. Ja, jag var ju såklart bäst och jag tyckte jag kämpade riktigt bra. Berätta om ditt första mål. Det var ju en väldigt lång historia. Jag dribblade, sen så gjorde jag tunnel på en och sen så bara sköt jag. Publiken var i extas, men det är ju inte alltid det går som man tänkt sig. Inte ens om man är en superstjärna. Hoppsa.